Vi har tänkt helt enkelt att vi ska i lite mer fysisk modell och lite annan skala än ritbordet arbeta med en helt enkelt en plankarta över den optimala blandstaden. Det kommer att ta några moment det här. Men första momentet handlar om att vi tänker att staden ska byggas, eller det här samhället ska byggas utifrån de människor som finns. Och att vi börjar titta på oss själva som grupp. Jag blev ju chockad när jag flyttade från östra Göteborg in till centrala delar. Vad himla svenskt det är. Ja. Vilket faktiskt invandrare lyser med sin frånvaro. Ja, de är verkligen utträngda som någon sorts häxring där liksom. Att det är bara, alltså det är inte ens bara, vad man säger, kulturella svenskar. Det är ju nästan etniska svenskar hela gänget också. Det är väldigt konstigt. Så kommer man ut nordöst och då är alla på något vis. Alla ser utländska ut liksom. Och alla ser så väldigt svenska ut här inne. Alltså, man skulle komma liksom utifrån från någon annan planet och skulle man undra liksom, vad är det här liksom? Det är jättetråkigt. Ja, det är faktiskt tråkigt, är det. För de här städerna där allting blandar sig är ju faktiskt roliga. Nästa moment kommer ni ha en timme på er att göra en fysisk planskiss över det här samhället med de funktioner och verksamheter och de kvaliteter som kan förväntas tillfredsställa behoven som den här halva befolkningen har. Ni får börja och snabbt diskutera vilka funktioner finns i samhället som behövs. En blandstad är att det kanske kan uppstå utöver någonting som inte bara är spontant, utan att man kan faktiskt till viss del bestämma hur en stad kan och borde se ut. De önskemål och de tankar som finns hos stadens invånare, att man kan förverkliga dem i form av en planering. Att människor lätt kan röra sig i staden är en förutsättning för att blanda. Man kanske inte alltid bor där, men man vill vara på olika ställen. Att det är lätt att ta sig och förflytta sig och vilja kunna röra sig. Det tror jag är en fördel. Det är en stad som på många sätt är blandad. Nya gamla hus, fattiga och rika, affärer, bostäder, arbetsplatser. Så mycket blandat av olika aspekter som möjligt egentligen. Dagen för blandstaden från handling till handling. Det handlar väldigt mycket om idag att se hur det går från visionen. Om vi kan se om vi har en gemensam definition av blandstaden och hur man kommer dit. Vi har fyra moment där det första momentet handlar om att titta på just definitionen av blandstaden. Vad vi tycker, har vi en gemensam vision eller idé om vad det är? Och hur vill vi helt enkelt att den ska se ut? Moment två handlar om att titta lite på var makten ligger i processen. Alltså från vision till genomförande i planeringsprocessen. Och grupp tre handlar om att identifiera hinder och möjligheter i processen. Om jag säger väldigt kortfattat, moment fyra, ska vi göra ett handlingsprogram? Landstad, ja. Det är en mångfald av möjligheter, innehåll, uttryck, intryck. Förändring över tid. Det finns ju ett behov att ställa saker och ting till rätta hela tiden. Okay. Men det har man ju liksom med sig i sitt jag. Va? Så det är bra om man börjar med ett kaos. Det är blandat. Det är någonting i kaoset som gör att det blir blandstad. Det är människorna i. Vi kanske bara kan så bygga husen och så blir det blandstad. Fast långvårdsområdet är ju planerat fast för länge sedan. Ja, det är också. Men den strukturen har ju varit tillåtande för det blandade. Alltså, och de stenstäder, de är planerade. Men 1866 års plan att vi har Göteborg och Är det tiden som gör det? Ja. Alltså, jag försöker komma ihåg. Så är väl inte stenstaden, alltså Vasastaden, det är väl inte blandat alls.
Ja, men det kan vara olika ju, för det var nog, tittar man på där vi sitter inom vallgraven där, så är det ju framförallt arbetsplatser. Varför vill vi ha en vallstad? Det måste ju finnas någon slags väldigt intensiv önskan om att uppnå detta. Och är det du, är det livet vi vill ha? Eller vill vi ha, vi önskar vi att det finns en skärmtid på ena hörnet skolan och på den andra, fast det går alltid dit. För ofta när man har ett samhällsmöte så vill ju folk ha saluhall, men de kommer aldrig gå dit. Kvinna, man, äldre, ung, utländsk, svensk. Hur blandade är vi? Jag tänkte man skulle kunna få hjälp och utifrån göteborgarnas syn, de som vi liksom gör byggstaden för, är ju en jätteblandad grupp. Men hur ser andra på er, tänker ni? Andra, hur ser ni på er själva? Ni kan välja, men så svårt tänkte jag inte att det var. Ni är säkert inte förvånade. Vi är inte så blandade. Det vi ska göra här nu egentligen är att vi ska se på vilka aktörer eller vilka grupper är det som är involverade i den processen från vision till genomförande. Peter och Peter. Medborgarna. Om du bara skriver alla som är inblandade i det här. Vi skriver in SDN. Men någonting som är, vi ska inte glömma av alla, tjänstemän. Som är, det är ju de som bestämmer med. Det är de som bestämmer. Det kan ni börja med nu. Hitta ett område som ni tycker att ni vill jobba med. Så kommer ni få instruktioner strax när ni är färdiga med det. Så ni går runt och letar. Och under där ut till. Men kan man åka där även om man inte är bil liksom? Eller? Ja, det är cykel och gång. Och inte, ja, ja, för det är, den tar sig fram via cykelbanan här. Alltså. Den är det ju. Ja. Och så rundar den så. Och så där så. Björn Sjösjö, stadsarkitekt här i Göteborg. Vi har jobbat med tema blandstaden idag tillsammans med politiker och tjänstemän här. Vad ser du för möjligheten med blandstaden? Alltså, möjligheterna är ju det att alltså, de klassiska möjligheterna med staden, en plats att mötas, en plats med tillräcklig täthet för att det ska hända någonting. Människornas utveckling har alltid varit väldigt tätt kopplat till staden. Dessutom så blir blandstaden, den täta blandade staden, effektiv, trygg, attraktiv. Och det är ju viktiga saker. Kan vi sen skapa en stad som är betydligt mindre bilberoende än Göteborg idag, så har vi gjort något bra också, för att Göteborg är väldigt utspritt och väldigt vilt. Det kan också harmonera med Älvstaden och de idéer som kommer ut. Det är viktigt för oss att behålla den här strandpromenaden lite grann som ni pratade om där ute, att ni skulle ha ett stråk där, så det är viktigt att behålla den här ganska pittoreska, de här risiga båtarna som ligger där men som ändå är ganska pittoreska. Och sen så är det otroligt viktigt också att bevara det som är de gamla byggnaderna som är här, pagoden och andra fina byggnader. Vi får ju diskutera gasklockan nu. Kjell Bergqvist, vice ordförande i byggnadsnämnden. Du har varit på en workshop på tema blandstaden här idag med fastighetsnämnden och byggnadsnämnden och stadsbyggnadskontoret. Vad tar du med dig efter en sån här dag? Jag tar med mig att det är väldigt bra att träffas i den här typen av konstellationer. Politiker, tjänstemän och lite folk utifrån som har ett annat sätt att se på det. Som kan frigöra ett sätt att fundera på som man inte gör annars. Det som jag mest har tagit till mig det är att själva staden är en process. Det finns kanske början när staden befästes en gång i tiden, men det finns ingen slut på det. Och framförallt att det är väldigt viktigt att se till att den här processen fortlever hela tiden.